Okej, snygging, jag kommer inte dig med. Bänken idag på tänga. Kasta lite sand på varandra. Bänken idag på tänga. Bänken idag på tänga. Martin, bänken idag på tänga. Vi kärft igen på alla sätt och vis. 100 spänn om dagen och vi jagas utav en polis. Han blev ju folkets hjälte när han vann en gammal kvist. Han blev erbjuden ett spårhusjobb och svarade ja visst. Men detta är inte tänka, här kan allting hända. Livet ut på rymmen, det är värre än du tror. Konstapel Melin, du är snygg, du är bra. Jag kör handgranat i frukost och du är allt en tjej vill ha. Men konstapel Melin, det finns ingen kokosnöt. Och ingen vill du hjälpa dig, fast du är så söt. Konstapel Melin. Bänken idag på tänga. Bänken idag på tänga. Han sitter själv i snö och yra och fryser som en hund. Han vill ej längre spana, slumrar till en kort sekund. Han drömmer sig tillbaks till Tängas vita strand. Se, det står ju Kent igen med yxan i sin hand. Men här kan du inte sola och här finns ingen Ola. För livet ut på rymmen är värre än du tror. Konstapel Melin, du är snygg, du är bra. Käka handen av din frukost, du är allt du tjej vill ha. Men konstapel Melin, här finns ingen kokosnöt. Och ingen vill ju hjälpa dig, fast du är så söt. Konstapel Melin. Yeah, take it away baby. Camilla, livet ut på rymmen, det är värre än du tror. Konstapel Melin, du är snygg, du är bra. Käkar handgranater i frukost, du är rad.